Hej, jag heter Marcus Silja och jag är BD-trainee på Eniro Sverige till Mattias Vedar. Om drygt 3 månader är det dags för mig att ta mig av nya utmaningar här på Eniro. Men innan dess så behöver jag ha min FF-trädare på plats. Det här är en unik chans och fantastisk start på karriär. Själv kommer jag direkt från studie på Stockholms universitet. Du, Lilja, kolla på det. Tack. Under året som gått så har jag gjort en hel del saker. Jag har besökt alla våra kontor runt om i Sverige. Jag har gjort marknadsanalyser, omvärldsanalyser och presentationer för kollegor i Norge, våra säljare, Sveriges ledningsgrupp och koncern-VD. Jag har också varit projektkoordinator, fått driva egna projekt och deltagit i ett strategiskt crossfunktionellt projekt över hela Eniro. Sen har jag också fört notat på ett otal möten. Så listan är ganska lång. Så om du har den rätta viljan, drivet och energin som krävs för att ta dig an den här uppgiften, så tycker jag att du ska ta chansen att bli Eniros nästa vd-trainee på Nordens största sökbolag. Under det här året har vi tagit stora kliv och utvecklat nya tjänster inom lokal sök med förbättrat innehåll. Under 2013 så kommer vi ta nästa kliv på den här resan. Vill du vara med? Sök tjänsten innan den sista oktober. Vi hörs!